Hej och välkomna till Biosnack, men det är typ inte biosnack. Det är filmsnack eller någonting, för vi kan ju inte gå på bio nu när det är så här coronakarantän. Vi försökte ändå fixa det, för att i Hässleholm så hade de en grej att man kunde boka alltså en hel biosalong för sig själv och kolla på liksom nya filmer på bio. Alla tider var bokade när vi ringde, så att det skete sig. Istället så lät vi folk rösta om några filmer som vi redan hade och den här Netflix-serien Tiger King som vi båda hade sett ändå. Som vi gärna hade pratat om också, men... Nu blir det inte den som vann alltså. Nu blir det Tårtgeneralen istället. En film som har önskats ganska ofta, tror jag, till recensionen. Ja, faktiskt. Vilket alltså förvånar mig lite grann, för att det är inte en så dålig film skulle jag säga. Jag tror inte det skulle bli en så bra recension. Men förhoppningsvis så blir det ett bra avsnitt av det här. Det är faktiskt andra gången jag ser den. Jag såg den på ett flygplan första gången när jag var flög. Det var inte jag som körde flygplanet, utan det var ju då. Du både flög själv och kollade på film samtidigt. Liksom bara, aja, jag har flygit för va. Sätter dem på autopilot. Men det här planet har ingen autopilot. Jaja, det är lugnt. Styra med lillfingret om jag vill. Vad ska man ha andra piloten till annars liksom, om man inte kan kolla på film? Det är en Filip och Fredrik-film. Filmatisering av verkliga händelser och verkliga personer. Och det är lite halvdokumentärt under hela filmen typ. Det är ju dock tydligt att de har liksom överdrivit en del av de grejerna som hände. För att göra det till en bättre, en mer intressant film. Och det handlar om Micke Persbrandt. Eller han spelar en karaktär som jag glömt vad han heter till och med. Hasse P. Som är en mångsysslare kallas det. Lite fint att han liksom inte kan riktigt hålla något jobb. Alltså han driver runt i olika städer, gör lite så här svartarbeten överallt. Hänger med liksom A-lagarna i byn och är lite så här outsider liksom. Folk vill inte riktigt röra honom med tångens. Sen så gör SVT ett inslag om staden han bor i, Köping, och utnämner den till Sveriges tråkigaste stad. Och det triggar igång honom ordentligt, för då ska han visa att vi kan visst göra något bra här i Köping, men han ska göra världens längsta smörgåstårta. Det är ju den naturliga liksom, slutsatsen där. Vad ska vi göra för att hamna på kartan? Världens största smörgåstårta, såklart. Och sen handlar det mest om att han ska göra den. Han försöker få med ett lokalt bageri och de går med på det, men sen så bråkar de fram och tillbaka för att han gör inte sin del av jobbet. Han har inte sålt några biljetter till det här eventet typ. Och det var liksom det enda sättet för dem att få tillbaka pengar från hela grejen, utan de har liksom lagt ut jättemycket pengar på den här tårtan. Och så skulle han fixa delen som då drog in pengar, men det gjorde han liksom inte. Det går lite fram och tillbaka och det slutar med att tårtan blir av. Det blir ett jättebra event. Alla blir glada. Och sen går han tillbaka till att vara en mångsysslare. Det är liksom hans stordåd och sen så blir det liksom, ja, hans liv blir som vanligt efter det. Överlag så gillar jag filmen ändå, det måste jag säga. Den är väldigt charmig. Just också att det är baserat på en verklig händelse som är så jävla skruvad på något sätt är ju också väldigt kul liksom. Om man kollar på hur storyn är uppbyggd och så här, så är det ju väldigt så här cookie cutter. Liksom att de här vändningarna kommer på exakt de ställena som vändningarna ska komma på. Det är liksom väldigt förutsägbart på något sätt. Liksom. Framförallt så tyckte jag att hon som var huvudbagaren, när hon blev sur på honom och sen kom tillbaka igen och inte var sur längre. Det hände typ 15 gånger. Jag menar, det var väl trovärdigt att det hände. De tog lite för lätt på hur karaktärerna borde ha reagerat på en sån grej. Jaja, men nu kör vi vidare, nu kör vi på igen. Kom igen nu. Åh nej, du har förrådit oss. Du har inte gjort det du lovat. Okej, nu kör vi på igen. Det får snabba vändningar. De svalde också hela konceptet han hade lite för snabbt. Han liksom gick in på det här fiket och bara, ja nu ska vi göra den största smörgåstårtan i världen. Och hon direkt bara, ja nu kör vi. Ja. Ingen tvekan där. Jag kollade lite klipp på YouTube sen också om de faktiska personerna som gjorde detta. Och där var det ju tydligt att det var mycket mer tvekan om att göra detta. Han, pappan, som då spelades av Thomas von Brömsen, han kommer liksom in i slutet och ska hjälpa till med smörgåstårtan. Men som det verkar varit i verkligheten så var han ju med redan från början. Hela den här grejen med att han hade liksom suttit vid vägkanten och aldrig pratat med någon som var en del av filmen nu. Det verkar inte riktigt ha stämt i verkligheten liksom. Det är någonting som de har lagt till filmen för att få någon extra dramatisk effekt. När då pappan hjälper till med smörgåstårtan, för att han har liksom under hela filmen tidigare hållit sig borta från det liksom. Alltså de flesta karaktärerna kände sig som ändå ganska trovärdiga, men lite tillskruvade. Men sen så fick de liksom en halv scen och sen så var det slut.
Så liksom i introt så introducerar de ju jättemånga karaktärer som aldrig var med någonsin igen. Jag tror lite av syftet med den biten när han bara presenterar massa olika så här, var det mer för att liksom presentera hur byn var, mer än att de kanske skulle vara någon som man följde upp senare. Det kändes som att de la upp det så att de kommer att kunna vara med i en scen senare, i alla fall ha något cameo i bakgrunden. Han som kunde rapa i en minut, han var bara med där. Han som typ kastade yxor inomhus och var typ bara med där också, tror jag. Han har nästan glömt vad de med. Flera sådana som ändå, det hade varit, jag säkert kunnat göra någonting kul med dem. Bara i någon kort scen, alltså för att förhöja någon annan scen som redan behövde vara där, typ. Alltså överlag var det bara en film som jag kände inte så mycket alls inför. Det var typ en rätt kul idé som var rätt bra gjord med rätt bra skådespel. Ingenting sådär minnesvärt. Helena Bergström är med i en roll i den. Inte ens hon lyckades förstöra den, kände jag liksom. Att det var, de lyckades överleva en Helena Bergström rollsättning eller vad man ska säga. Det är inte någonting att anmärka där, va? Men jag känner ändå att typ så här, som slutscenen där de då väl lyckas bygga den här stora smörgåstårtan, där får de ändå den här typ underdog-storyn att funka, tycker jag. Typ så här, att han har hela tiden typ så här, han har slagits ner av allting hela tiden, men nu får han fan visa vad han går för. Jag tyckte ändå att de rodde hem det väldigt bra. Att han fick sin comeuppance, eller vad fan det heter på svenska. Sitt comeuppande heter det. Så komuppande heter det ju, precis. Nej, men att liksom att han fick visa byn att bara jag är inte helt värdelös. Jag satt mer och tänkte på scenen precis innan där. 5 minuter innan det, typ, så blir han ju utskrattad på den här teaterföreställningen som handlar om honom. Så hela byn skrattar. Och sen några minuter senare så är han ju på radion och berättar om tårtan där. Och då får man se så här flera olika inklipp från olika familjer som måste lyssna på radion. Och alla bara, han kanske inte var så dum ändå. Vi kanske ska gå dit. Och de bitarna tyckte jag var så himla krystade. Det kändes väldigt hastigt att de ändrade sig plötsligt liksom. Och det var också en sån scen där man visste exakt vilka ord som skulle komma ut ur munnen på dem liksom. Man visste att det skulle leda fram till det. Men det kom också lite väl hastigt. Som att, ja, nu behöver ju det hända i storyn. Nu är det dags. Så det var liksom inte riktigt förtjänt än liksom. Men det var nog ändå en hel del som var så att de liksom, de hade målet de ville nå fram till, men de liksom bara hoppade till målet istället för att komma dit naturligt. Man kan jämföra lite med de sista säsongerna av Game of Thrones, va? De bara tog en genväg till målet, va? Det var inte lika illa här faktiskt, i den här filmen. Till och med bättre än Game of Thrones, what the fuck? Faktiskt. Det som är allra sista som händer, den här dokumentära biten, det är typ den bästa biten i hela filmen. Men samtidigt så gillar jag inte redan de här monologerna tidigare. Alltså att han bara kommer in och berättar och så är han typ inte med sen på en 40 minuter. Och sen kommer in igen bara för att, fan, här har vi ingen bra övergång i filmen. Kan du komma in och prata igen ju? Och det var i det här pressade läget som Hasse förstod att han behövde tänka i helt nya banor. Ja, men det var ju väldigt mycket så att, vet du, Philip hade skrivit in sig själv i storyn väldigt mycket. Även skrivit in sin pappa i storyn. Det är lite otydligt hur mycket de i verkligheten var involverade i allt detta. För att här är ändå många nyckelscener där de var. När de är på badhuset, hans pappa nämner någonting om någon helikopter eller någonting. Och då får liksom Hasse P idén till att bara, jag ska ha en helikopter till... Men egentligen, var de med så mycket mer än just i den scenen? I något som var viktigt? Jag får med att det var någon grej till, men det kanske är något minne jag har skapat i mitt huvud. Nej, för jag tänkte det när jag såg det, att man såg hans scener. Det kändes som att det hade ju typ inget med huvudstoryn att göra. Förutom när de kom fram till den scenen, bara, aha, okej, det var det du skulle leda fram till. Sen kan jag också tänka att det kanske inte finns tillräckligt med bara Hasse P för att liksom hålla för en hel lång film. Så det är därför de också lade in lite andra karaktärer och andra personer. Så att det skulle kunna bli en hel film liksom. Men det känns som att det är sådana små grejer de hade kunnat lägga till för att göra den bättre. Det är liksom inga så här, bara, nej, ni hade fått stryka hela manuset och börja om från början. Utan det är smått skit som behöver fixas bara. Fast det är det så små, alltså det är ju ändå ett genomgående problem att det blir lite för ytligt, typ ytligt skrivet. Det är ändå något som man får lägga mycket tid på om man ska fixa det. Utöver det, inte mycket att kritisera, inte mycket som heller fastnade. För jag menar, jag såg den nu för, jag blev klar för 4 timmar sedan. Jag glömde hälften igen. Det kändes som en film som man har sett den tidigare. Ja, men det är ju den här underdog-storyn som liksom slutar i triumf typ. Det var väl lite kul att man alltså kombinerade det med typ plötsligt Vinslöv-känsla. Den typen av så här
Nu ska vi ut och visa alla ortens original. Det är inte mycket som är anmärkningsvärt. Det var en film i alla fall. Så långt kan vi nog båda hålla med om. Ja. Ska vi göra det ännu svårare och ge betyg på det då? Ja, det är nästan som man får så här, slå en tärning för att se. 7 kanske. Men en 6 får den vara med ändå. Inte slöseri med tid, men inte heller något jag skulle rekommendera. Det var det. Tack för det önskemålet. Så ja, det var allt för den här gången. Spana in nästa omröstning på Patreon, så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!